66 miljoner flickor berövas rätten till en grundläggande utbildning. De kan därför inte uppfylla alla sina drömmar. Here? Yes, okay. Go down. I will. Var med oss i en kväll för världens döttrar. Den 8 mars på TV3. Och redan nu kan du bli fadder i Plan. Gå in på plansverige.org.